större än... Elva! Som är större än... Tio! Tolv är större än elva som är större än tio! Femton är större än... Fjorton! Som är större än... Tretton! Femton är större än fjorton som är större än tretton! Tjugo är större än... Nitton! Som är större än... Arton! Tjugo större än nitton som är större än arton! Tjugo större än nitton som är större än arton!